Jävla badass alltså. Det är han den coolaste gubben. Oh, det här är med Ubisoft. Jag är den coolaste, den sämsta gubben. Åh, oh, det var fett värt. Ja, hjälp mig, hjälp mig. Okej, här är jag. Nej, Lukas! Oj, jag tog långa. Det är lugnt, jag håller på att cutscene den här killen. Shit, jag slår och hugger halsen av honom. Åh, jag träffar. Brapp! Jag tog långa igen. Mm.